Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Super Mario Bros 3. I förra avsnittet så startade vi på det sjätte fingret och kommit en bit ut på fingret nu så att vi börjar närma oss fingertoppen. Eller jag kommer inte riktigt ihåg hur många banor det finns här. I ett litet svampljus. Här har vi en blå svamp. Det finns nog inte så många. Det borde vara vatten. Men det är isnisser. Att iskristaller med massa trianglar i svart och blå och vit och rrr. Men du fattar väl att du inte kan hålla byxorna sådär. Att du inte kan träna de där byxorna. För då kan du ju inte uppkista. Och du kommer ju dra på dig. Du kommer tappa byxorna så du kommer rampa bara och du blir förkyld. Det är därför jag alltid ser till, och Mario ser till också när vi går in i bana 6. Nu är det verkligen det sjätte fingret vi kör på. Det är både det sjätte fingret och det är något annat som man kan göra om man har humör för det. Men jag har inte humör för att bli lite smör för att bli träffad på det. Jag vill inte ha en träff med dig heller och inte gå till ett ställe som är egentligen helt bortkastat att gå till. Man tar tag i det och man kastar det så har man kastat bort det. Och då är det också bortkastat, men vanligare är det väl att man snarare använder det uttrycket när det är någonting som man känner att det var bäst att man hade låtit bli, kanske. Som att simma in i de här fiskarna ska jag inte försöka göra. Den är ju grön dock, så jag vet inte om det är liksom godkänt enligt Livsmedelsverket och den där listan med alla fiskar som man bör och inte bör äta. För att det är överfiskat och grejer. Det finns, om det är överfiskat, då borde det liksom finnas fisk över. Men enligt dem så är det att folk har fiskat ut. Man kan fiska ut och gå ut. Det är att kasta boll. Alltså det är den leken du vill leka med mig. Ja, var taggig och tagga inte ner då. Så akta den där fucking bollarna nu och studsa upp där. Ja, jag trodde du lärde dig när man kommer upp i vattnet att man ska akta sig för eld. Men det lärde sig inte Mario i simskolan att man både måste vara vaksam när man är i vattnet så att man inte simmar in i någonting som är grönt. Haha, du kan inte slå mig när jag har min eldblomma och jag kastar mina kulor och spill my balls och du får veta alla möjliga hemligheter om mig. You never know what's gonna come out, what's gonna come out. Jag är som att läsa ut x i ekvationen och hoppa upp och ta stjärnan. Så vi har en tredjedel, det är en tredjedel av the triple cheeseburger. Och förhoppningsvis så kan vi få det när vi har tagit alla tre stjärnor och nu kommer du alltså se på stjärnor. Eller i det här fallet eldklot och du ska få smaka på samma mynt. Eller i det här fallet samma eldboll och Mario springer snabbt där. Det är knappt man ser att han hinner röra fötterna. Batman, eldhett. Det brinner på munnen. Det brinner i munnen. Och in och få spader. Jag tar fram min spade och gräver någonting. Då har man flera spader. Det där är mitt nyfunna ord. Att säga spader på istället. För det är fel som man har lärt sig att det stavas med A. Utan det är istället E, att man får spader. Fast det brukar man ju säga när man blir arg. Men i det här fallet är det istället att man får spader. Kan få en blomma, det hade varit trevligt. Skit också, det blev en mun. Men det där kan vi inte vara glad åt, som den där svampen var. För att vi fick inte det vi ville ha. Och får man inte det man vill ha, då säger det sig självt att man inte blir glad. För det kan man vara glad om man får någonting som man egentligen inte vill ha. Det förefaller helt ologiskt för mig. Och jag vet inte hur ni tänker, men för mig kommer det alltid att vara ett mysterium, höll jag på att säga där. Samtidigt som jag sa det så blev jag av med min mitt löv. Så nu kan jag inte löva er att jag kommer att flyga något mer för att jag blir av med det som får mig att flyga. Och jag vill ju inte ha det. Jag vill ju inte att jag skulle bli av med lövet heller. Så där har vi direkt ett konkret exempel på att man inte blir glad när man får någonting som man inte vill. Eller att någonting händer som man inte önskar. Men det där var faktiskt väldigt önskvärt.
värt att önska sig att den skulle ramla ner och skrika. Det är hans uttryck när han gör öppna gapar så där stort. Han tror att han ska få äta något och öppna munnen bara ge mig mat, men egentligen så blir han riktigt besviken för att han misslyckades med att ha ihjäl mig. Han bara no. Hoppas jag inte möter någon fiende här, annars vore det riktigt surt att bara hoppa rakt upp och få våran andra stjärna. Håller två fingrar som ni ändå inte kan se, så jag vet inte varför jag gör det, men två. Det är en dubbel, det är en dubbel trubbel. Och vi kör vidare på slottet här, ska vi se vilken kraft upp som är power up som jag ska använda här. Jag kan lika gärna ta en tvättbjörnsdräkt, varför inte? Även fast jag helst inte vill förlora den, så kan jag ju alltid försöka att tvätta lite. För det är ju det tvättbjörnar är, ja. Så länge man typ inte tar något annat som gör att man plötsligt ändrar utstyrsel, så kan man ju vara nöjd faktiskt. Men nu blev det inte som jag ville, och då blir det ju pomfrit av det. Eller i det här fallet iskallt av det. De där gillar att ta det väldigt kallt. De liksom är verkligen som typ ishäxan i Ocarina of Time som bara skjuter is. Precis som isglass! Ska vi se om jag kan vara kall här och förhindra att det där spöket tittar på mig. För han kan distrahera mig då. Och det, man måste verkligen vara kall och liksom vara cool som King Cool, Mr. Cool, när man ska hoppa och undvika de där och han samtidigt. Så kan ju det faktiskt vara bra. Isglassgubbe. Okej, ta emot mina hammare nu så blir du min kompis. Du blir en riktigt bro, du blir plats av en pannkaka. Fast vi har inte riktigt alla ingredienser för att baka det just nu, och du kanske inte har humör för det. Men vet du, du kanske är intresserad av att bli lite smör på dig. Det där trasiga slottet kan man kanske inte baka så mycket kanske, vad vet jag. Så då tar vi och spelar lite Memory. Så gäller det att hitta rätt en här också. Ska vi se om vi kan hitta det här nu då. Vi kan börja med, undrar var det där extra livet finns någonstans. Det skulle inte vara helt fel att hitta faktiskt. Där uppe var det, där var det 20 mynt. Och en stjärna. Självklart skulle jag ha tagit det kortet när jag precis hade vänt på en stjärna någon annanstans. Men shit happens, som korven sa när den ramlade i toan. Så kör vi vidare på bana 8. Medan den där gröna saken står och dansar. Det betyder att han är pepp inför det här. Precis som pepparkvarn. Och de här hamrarna är faktiskt väldigt användbara. Alla som tar emot dem blir mina vänner, för att de är så himla bra på att göra det. Då blir de riktiga hammerbros. Och man kan faktiskt använda det på de här blommorna om man inte har helt fel. Man hamrar sig igenom banorna. Man slår sina kloka hammare ihop. Eller man slår huvudet på blomman när man egentligen säger slår huvudet på spiken. Men här finns det inte så mycket att spika på. Ja, sådär. Du kunde väl kanske stå still för en gång skulle i alla fall, när jag låter dig bli en hammerbro genom att ta emot mina hammare. Även fast jag kanske inte... Jo, jag är ändå ganska lik, förutom att de där hammerbrosen som man i allmänhet förknippar med Mario, som försöker döda honom i typ alla spel och vill att man ska bli precis som dem, som i Djungelboken. Men här går det ju inte, för vi går ju på gräs och vi är inte i djungeln. Nu är det ju inte säsong för vitsippor precis, inte på vintern, men här så är det väl vår, eller jag vet inte riktigt vilken årstid det är, men vi har i alla fall inte 5 extra liv. Jag trodde att jag skulle få en stjärna där. Du, bam, bam, baraba. Men istället så blev det en blomma och inga 5 extra liv. Och inga 5 fingrar heller, utan det blev istället bara 1. Här antar jag väl att jag ska ner i röret. Och förhoppningsvis inte röra till det allt för mycket. Nu kastar jag hammare under vattnet.
Men de har ju användning även där. Vi kanske kan snickra ihop något lite roligt om jag bara hade kunnat träffa den där. Men det ville inte mina hammare idag. De ville inte bygga på det viset. Och så tog jag istället den där och var kanske inte lika smart, för då är det... Eller jag kunde bara springa över dem. Jag hade inte ens behövt experimentera med att hoppa. Ja, ibland är man ju bra klantig. Det var ju sprint du skulle köra och inte höjdhopp. Då ser du hur det går. Då går det dåligt. Då blir man tagen av de där jättevassa blommorna rätt upp i härligheten. Och så kommer de där och kastar eld också. De vill också, de försöker härma mig. Så där kan du inte göra när jag redan har en eldblomma. Det är faktiskt ganska så fantasilöst av dig. Tänk om jag hade typ blivit uppäten där samtidigt som jag sa det. Det hade varit rätt så komiskt. Det där röret skulle vi upp i. Vi skulle alltså inte ner, för här så finns det bara upp och ta sig framåt. Och vi har våran stjärna. Nu passar det mig sann att få en stjärna och inte tidigare när jag ville ha det. Men ni ska ju bråka så mycket med mig. Det är precis som Lotta på Bråkmakargatan. Och här har vi ett gäng bråkmakare som aldrig drar sig innanför skalet. Vilket man ju tycker att de borde göra, för att där så är det varmt och gött och inte så kallt som här ute, kan jag tänka mig. Visa mig hur bra du kastar. Du skulle kanske vara med i kasta sten om det nu hade funnits någon sån där friidrottsgren eller en olympisk gren, men nu gör det ju inte det. Man får också vara försiktig med de där blommorna som är under isen. För tar man fram dem, då kommer de att gå bananas och försöka omnamnamma på en. Och man kommer också att bli stenkastad på. Och de kommer försöka bita mig i fötterna också. Och det vill man ju inte, för då kommer man nog inte ha så mycket till fötter kvar. Utan vi kör sista biten på sista glidiga rakan och missar stjärnan. Då tar vi en liten ny sats, kör lite geometri och hoppar i ungefär 45 grader vinkel. Eller något. Och vi får vår nästa stjärna. Stjärna i guldboken. Eller något. I alla fall, jag vet inte hur mycket tid vi är uppe på här nu. Men vi kör vidare i nästa avsnitt av Super Mario Bros 3 med slottet. Precis som i innebandy. Så jag tackar så mycket för att ni tittat. Ha det gött allihopa. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha en fortsatt bra dag. Hej då.